Käkat sånt eller? Nej. Ska vi ta någon lite lätt att äta innan? Stjärnan. Två gesegna stjärnor här på besök med Abbe. Yeah. Jan och Abbe står på inbjudningslistan. Till ett bröllop. Lina tyckte att det var okej. Okay. Jag sa vi har inte råd. Det kommer 100 gäster. Vi kommer få ställa mat till 200 gäster. Ja, det är sant alltså. Precis inbjudna på ett bröllop. Om, vad var det, Emil, om ett år typ? Ett år, ja. Men nej, vi tar en korv, eller hur, Emil? Jag kan följa du är fotbollsspel. I det beslutet. Men, ja. Nej, klockan är bara fan halv ess. Det kommer vara mycket folk där borta också. Jag äter en korv, men sen får du gå till Bratt. Det finns inga korvar på Bratt, och speciellt inte kycklingkorv. Sitter de och väntar på en. Det är bra. Ja, Abbe och Emil skulle in på det där stället på Bratt och kolla början och sånt, men jag hantar Pokémon at the time. Nu ska vi se vad de gör på lilla Napoli. Peter, du är igång igen och bygger. Du bygger och du reser tak, ett tak, två tak. Och snart tre tak. Ska du göra tre tak alltså? Ja, ett emellan också. Vilken jävla snickare. Jag tänkte jag skulle ta lite gym nu när man käkar lite korv. Fyra utan problem. Nej. Då måste jag käka min korvar. Örjansson har börjat spela första spelningen för i år. Det är typiskt sommarställe. Gustav Bratt. Säger du Carl? Jag gör det, okay. Planera lite chatt. Jag har planerat, jag ska ställa mig någonstans. Kalle ska hämta lite kvarg. Drön över hela Bratt tänkte jag. Där har vi det. Gustav Bratt. Naja brors. Här är fan perf. Tillbaka in till stan alldeles strax, men vi ska bara till Ica snabbt. Måste köpa något att dricka. Det är det. Så där, drönaren är preppad hemma hos Kalle. Kalle bor ganska nära stan. Stan igen, jag har drönaren med mig. Gustav Bratt. Jag träffar lite skogsstopp homies här. Tillbaka hos Kalle nu. Jag tror jag avslutar min vlogg här faktiskt. Gillar ni det ni ser, följ kanalen, ja. Och tumme upp. Det är det. Peace out.